Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Sommarbaren är aktiv, fåglarna kvittrar och solen skiner och vi står här och hänger helt enkelt. Vad är detta? Ser ni? Någon rackare som slickade på en glass. Finn, brygghuset Finn, Summer Sour, lämpliga glas va, som av en händelse. Summer Sour, 4,2%, halvpangare. En upp- och nedvänd glass och en glassvagn och lite citrusmokrojonker. Summer's here and we made a fresh sour beer with guava, orange and passion fruit. A refreshing sour made to go well in the heat, enjoy it or in its... Sällskap eller ensam? Jag kan inte säga det på engelska tydligen. Står it cool, det har jag gjort. Finn brukar ju göra jävligt bra öl och jag tänker att vi testar. Guava tycker jag brukar kunna bli bra i de här faktiskt. Det är inte så att man käkar guava varje dag, men det är... Det brukar faktiskt bli bra när man använder guava. Min åsikt? Kommer Emil. Japp, kommer Emil, såklart. Fusklapp. Fruktig, mycket syrlig smak med inslag av passionsfrukt, guava, apelsin. Dö. 30 spänn kostar den. Antiuppsnittet ligger på 3,4, snart 800 ratings. Gul, trevlig färg. Väldigt tätt vitt skum. Det var bryggd med vete också, så att kan ju komma därifrån. Oj. Är det guavan? Ja, det är. Jösses. Det är inte apelsinen och du har varit med. Ja, vad sa du? Inte. Nej, det är guava. Ja. Ja, ja, nej, men det är klart att det kommer en bil och solen försvinner och det börjar blåsa. Det är ju självklart, men... Det är kallt. Japp. Kanske ser skönt ut, men det är faktiskt ganska kallt. Mm. Nej, men jag blir fan sjukt sugen. Tjena. Den är god, den är sour. Jag tycker nästan det blir lite aprikos av den. Det kunde ha knutit sig lite mer. Man kunde ha sänkt syran lite mer. Den är god, den är fyllig. Och du har ju en mouthfeel som är ganska bra för att det bara är 4,2%. Var det bara 4,2? Mm. Och då smakar det mycket. Jag vill ha lite mer mouthfeel egentligen, men det är 4,2 absolut, då kör vi så. Och så 3,4 var snittet, ja. Det kommer vi upp i. Jag kommer lite över där. 3,6, 3,7. 3,7 kanske. Vad tror du? 3,5 tror jag. 3,5. Mm. Då kör jag 3,7 då helt enkelt. Brukar du se ett fin summer sour? Super summerig, tja.